Fruktansvärt besked till Jenny Alversjö mitt under Nyhetsmorgon. Jätteallvarligt. Nyhetsmorgon är ett program vi förknippar med glada miner och mys. Visst smyger det sig in allvar också, inte minst i ämnesvalen, men oftast balanseras detta upp av programledarnas konsekvent strålande humör. Jenny Alversjö får hemskt besked i sändning. De senaste dagarna har dock Nyhetsmorgongänget gått runt med en klump i magen. En av deras egna har blivit akut sjuk och fått söka vård i ilfart. Vi pratar såklart om lilla Nymo, den 10 år gamla labradoren som är officiell medarbetare på redaktionen. Hennes ägare, stjärnveterinären Fredrik Sten, blev mäkta orolig när lilla Nymo började kaskadkräkas. Han gav en lägesuppdatering till programledarna Jenny Alversjö och Johan Mackeus, som båda var märkbart tagna av situationen. Det här är en röd flagg om något. Då åkte vi akut till djursjukhuset, där vi gjorde alla tänkbara kontroller. Veterinären hittade inget fel. Alla värden visade på att hon var fullt frisk. Men det var hon givetvis inte, säger Fredrik. Vi vet fortfarande inte riktigt vad det är som orsakat lilla Nymos akuta sjukdomstillstånd. Inte allt för sällan brukar det handla om livmoderinflammation på så här gamla damer, eller någonting ditåt. Nyhetsmorgonprofilen, varit otroligt jobbiga dagar. Fredrik betonade att de senaste dagarna varit otroligt jobbiga, men att han nu ser en bättring i lilla Nymos framtid. Hon har börjat kunna ta promenader igen. Förmodligen, enligt vår, min och veterinärens teori, har hon fått i sig någonting som har skadat mage och tarmar. Det har skapat en irritation, någon typ av magsår, men inte beroende på stress. Smärtan i magen har lilla Nymo själv försökt att medicinera bort genom att dricka vätska i ofantliga mängder, säger Fredrik. Det framgår med all önskvärd tydlighet att Jenny lider med lilla Nymo. Lilla gumman, får vi se henne? Hon är precis bredvid dig. Där, titta, säger hon.